Ja, då står vi här med Sirius lagkapten Karl Nyström efter sista träningen på lägret då. Det har varit lite tekniskt haverier. Vi spelade in vid träningsplanen, men nu får vi ta om allt på hotellet här. Inga istället. Problem. Och här bakom, du kan ju berätta lite, ser vi poolen då och så har du havsutsikten här då. Just det, här ser vi Medelhavet, den fantastiska cypriotiska kusten. Sen har vi den svinkalla poolen som har förgyllt den här vecka med lite isbad för benen. Alltid bra efter alla dessa träningspass vi haft. Nej, men om vi ska summera den här veckan lite så har det varit en väldigt positiv vecka för gruppen. Och framförallt att vi har fått in väldigt mycket träning där man... Ja, vi har både tränat förmiddag, eftermiddag, men vi äter ihop och äter kvällsmål ihop och äter frukost ihop. Och det är ju egentligen det man gör här. Man tränar, äter, sover, vilar och äter liksom. Och sen har vi fått en bra match igår mot Hammarby där vi... Jag fick möta ett bra motstånd i samma serie. Så det har vi också fått ut av veckan. Plus att vi hade... Nej, men vi har haft positiva viddar. Det vi har fått umgås mycket ihop också. Att vid sidan om fått prata och hänga och så. Och det är också bra för gruppen. Så att det har varit en väldigt bra vecka och fantastiskt väder. Och det är bra styrt av tränarna och ledarna här och, som har... fixat ihop den här veckan. Så att det är väldigt positivt måste jag säga. Ja, jag pratade lite med Thomas Lagerlöf om det också. Att gemenskapen i ett lag är lite speciell och sådär. Jag var inne i lunch. Han berättade i frukostsalen här till exempel. Ni sitter aldrig bredvid samma utan ni flyttar runt och umgås lite. Ja, alla alltså, med varann liksom. Och... Verkligen. Alltså så finns det. Det finns inga grupperingar som är tydliga utan det är våran styrka faktiskt om man ser till det sociala. Att vi... Man kan hänga med vem som helst och så har egentligen den här gruppen varit ända sedan jag kom. Jag kan ju bara relatera till den sedan jag var här, men hela tiden, under hela tiden jag har varit i Sirius så har det varit så här. Så att det är väldigt speciellt och det är en väldigt härlig känsla att få vara med i en sån grupp där man har en speciell dynamik och att man kan hänga med allihopa och det är ju väldigt positivt. Du delade i rum med, är det Karl Larsson eller? Nej, men Kalle hänger lite, han kollar skidor där nu. Men det är jag och Oskar Persson. Ja, mittbackarna. Precis, vi har det mysigt faktiskt. Nej, men det är bra. Lugnt och skönt och släckt vid klockan 11 och så. Så att det är bra, väldigt bra rumskamrat måste jag säga. Ja, angående träningen idag då, så hade ni bara först en uppvärmning då, sen körde ni fotbollstennis hela träningen då. Mm. För din del gick det lite blandat om jag har förstått. Ja, men vi, det började med en, vi hade en utslagstävling där man skulle hamna då på vilken plan man skulle börja det här spelet. Det var olika nivåer och vi hade lite oflytt där och hamnade... Man skulle slå bollen från mittlinjen till straffområdeslinjen så nära som möjligt. Precis, där vi hamnade längst ner så att vi började liksom i division 7 då, om man säger och fick kämpa oss upp men kom inte så högt. Vi låg och harva lite där men han... Du spelade med, var det Patrick eller? Nej, jag spelade med Oskar. Oskar, ni har rumsrum, okej. Okay. Ja, så att... nej men det var ju roligt, det var lite lagom så. Dagen efter var det, är det perfekt så när vi match så. Och vinnarna ska jag väl nämna, det var väl Niklas Storstor där och Kim Skoglund, de delade också rum då förstår jag. Kul, grattis. Ja. vad gör de så bra i fotbollstennis då? Du som ser dem varje dag nästa år. Nu mötte inte jag dem men de har ju bra fötter. Gamla guskspelare. Ja just det, sen har de ju bra kemi också, vet, umgås mycket i fotbollskretsar och känner man väl och i samma ålder och... Nej, det är värdiga vinnare tycker jag. Ja, då säger vi tack till Karin och tack för sypen här. Nu blir det inget mer här. Nej, nu får vi glassa lite sol här, passa på, Gura, sen. Ja. Innan vi åker hem. Absolut. Tack.